Hej, jag ringer från Bingolotto i Göteborg. Nej men se där ja. Vad gör du annars? Ja, inget speciellt, jag arbetar. Du arbetar? Ja. Det var väl roligt? Ja, det var det. Vad arbetar du med? Ja, jag har garnaffär. Du har garnaffär, ja. Ja. Är det mycket garner idag du? Ja, det tycker jag. Det är det ja. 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 Förstår, hur gammal är du? Jag är 55 år. 55 år? Ja. Och låter som 30 år på och telefon. Tack för det. Det var väl roligt? Ja. Ja. Vad vill du med idag? Vet du vad du har vunnit? Nej. Du har vunnit ett avgassystem. Nej men. Ifrån Datsun. Ifrån Datsun? Spritt språngande nytt, så du har du ett avgassystem hemma? Ja. Då har du två. Vad har jag vunnit det på för någonting? Du har vunnit det på vår speciella dragning, vet du. Jaha. Som vi har. Jaha. Hur gammal är du, sa du? 55. 55 år. Ja. Det var väl roligt. Ja, men vi har ju en Volvo. Ja. Välkommen till Göteborg. Vad gör du annars? Jag arbetar. Du arbetar, ja. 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 Välkommen till Göteborg. Jaha, när då? Det är vår speciella dragning, förstår du, som vi har utan nummer. Jaha. Tack ska du ha då. Tack ska du ha. Hej. Linjespecialisten, god morgon. Ja, välkommen till Göteborg, säger jag. Leif Loket Olsson från företaget Bingo. Okej. Okay. Nu är det jul igen, du. Ja, det är det. Nu har jag vem det är. Ja, nu är det jul igen, du. Ja, det är det. Ja, hur gammal är du? Jag är 40. Du är 40 år, ja. Det är en härlig ålder, hör du. Ja. Vad gör du annars? Jag jobbar i affär. Du jobbar i affären, ja. Det är mycket att göra idag, du. Ja, nej, inte än, men det kommer. Det kommer. Vad är det som kommer senare? Vad menar du då? Vad är det som kommer? Kommer kunderna senare? Ja, det är kunderna som kommer. Kunderna kommer, ja. Ja. Hur mycket är klockan, hör du? Just nu? Klockan är 12 över. 12 över, ja. Vet du vad du har vunnit? Nej. Du har vunnit en smoking. Ska jag ha en smoking? Du har vunnit en smoking. Tack. Som det står välkommen till Göteborg på. Ett stort emblem på ryggen. Jaha. Det här är Lokets julbingo, vet du. Ja, jag hör det. Ja. Nu är det jul igen, du. Ja, det är det. Ja. Hur gammal är du? 40. 40 år, ja. Ja. Och klockan är nu? 12 över. 12 över, ja. Fortfarande, ja. Då kommer den på posten, du. Tack så mycket. Tack så mycket, du. Hej. Det känns som igår fast det var i våras. Mitt hjärta värker och ögonen tåras. Saknar din bild i min tv-ruta. Leif Loket Olsson, du får inte sluta. Livet känns tomt nu utan dig. Du betyder så jävla mycket för mig. Naturlig och rak, det var ditt motto. Livet är svårt utan Bingolotto. Nu mer i helgen, fruktansvärt ensam. Det går ju inte att titta på Sesam. Det är ju Lasse, det är inte du. Loket, kom hit, jag vill ha det här nu. Jag minns hur jag satt varje lördag kväll. Och du var så folklig, du var så snäll. Och Candela spela och jag spelar också. Jag gillar dig gärna fast det är tjocka. Ligger du still när du semestrar? Sköter du om dina travhästar? Målar du om din sommarstuga? Leif Loket Olsson, jag kan inte ljuga. Lasse Kronér är väl helt okej, men han kan aldrig vara som dig. Sesam är kast, det är svårt att vinna. Sesam kan lika gärna försvinna. Och tunan och hjulet och bingo-bärra kommer tillbaka och vi kan vara nära. Och spela och ringa och kryssa i nummer. En gång vann jag lådan, i den låg en hummer. Alla fina stunder du gett mig, alla långa timmar jag sett dig. Leif, kom igen, slit dig från mamsen så jag får spela på stor chans. Varje
väldigt, väldigt. Alla långa dagar, du finns alltid kvar. Du är som min far. Var är vårat blod? Ge oss vårat blod. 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 Okej, då, det var väldigt bra. Jag vet inte heller vad du går i Närke från med killarna. Då öppnar jag lådan här då. Bygg med er så många som kan komma hem och måla om tapeterna då. Det var väldigt, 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 väldigt.